små grisarna är fria i sagan. Båda lever de livet. Sagan är några sidor, sen så tar den slut. I verkligheten är de fångar de hittar. Grisarna blir sedda i sagan och finns i våra minnen. Men i verkligheten är de fångar, oskyldigt dömda. Här är de tre små grisarna. Men där kan de skydda sig om de är på sin vakt. Men i denna värld spelar det ingen roll. De skickas ändå till slut. Små grisarna i boken, så kan de skydda sig från vargen. Sagan har ett lyckligt slut, men verkligheten är rå. Här finns det inget skydd, de dör.